Jag har berättat om hundratals personer som varje månad, helt ideellt, lägger ner timme efter timme på den här föreningen. Svarar mig, håller i Zoom på medlemsmöten, bjuder in till studiecirklar, skriver debattartiklar, gör delningsbilder i sociala medier, skriver motioner, gör hemsidor, föreläser och författar rapporter och tar fram kampanjer. Förra året kunde jag också berätta om våra vinster på S-kongressen, där vi inte fick med oss partiet på allt, men där ingen kan förneka vårt avtryck i Socialdemokraternas riktlinjer. Och att vi nu är öppna för lånefinansiering och ett reformerat finanspolitiskt ramverk. En gruppering med reformisternas intellektuella kaliber har inte funnits inom S sedan kanslihushögerns dagar, skrev Klas Eklund i tidningen Fokus. Jag hade kunnat stå här och berätta om att detta är år igen, för det gör mig fortfarande synnerligen stolt att se hur arbetet fortsätter med oförtruten kraft. Hur reformisterna också har börjat arbeta med att stärka demokratin inom vårt eget parti och lanserat ett helt nytt arbete i föreningen för att lyfta folkbildningen och studieverksamheten ytterligare. Jag hade kunnat prata med reformister runt om i landet, och jag noterar att flera är här idag i Stockholm. Axlar ansvar i lokalpolitiken i stort och smått. Jag hade kunnat prata om hur vår förening nu öppet finns representerad i Sveriges riksdag genom bland annat mig själv och inte minst vår tilltänkta mötesordförande Sofie Eriksson. Stort tack, vänner, för er förtroende. Men jag vill faktiskt fokusera på något ännu lite större. Jag vill tala om hur vi gjort skillnad i svensk politik. Det är ingen slump att fler och fler ansluter sig till linjen om att Sveriges finanspolitiska ramverk måste göras om. Och att statens stöd till välfärden i kommuner och regioner både måste samtidigt höjas och värdesäkras, indexeras. Det är frågor som vi drivit utan någon vila sedan vi grundades. Och jag ser att det gjort intryck, avtryck i den svenska politiska debatten. Jag vill också ta chansen att nämna två ytterligare frågor där vi inte bara fått rätt i debatten utan faktiskt också gjort mycket konkret skillnad i den politik som förs. För visst finns det ett samband mellan vår föreningsarbete och det faktum att den förra regeringen tillsatte en utredning om att starta ett statligt fastighetsbolag. Och att införandet av ett sådant bolag också lyftes fram av vårt parti som ett konkret löfte i valrörelsen. Men kanske allra viktigast. I augusti förra året höjdes pensionerna med 1 000 spänn i månaden för de pensionärer i vårt land som har sämst ställt ekonomiskt. Detta hade aldrig blivit verklighet om inte S, V och MP gemensamt tagit strid för ett pensionslyft. Ett pensionslyft vars utformning bara råkade vara nästan exakt som det vi reformisterna krävt från start i den här föreningen. En seger. Utan den striden, våra krav och andras, hade högern inte tvingats kontra med eget pensionshöjningsförslag. Och då hade vi aldrig kunnat tvinga Centern att faktiskt också rösta igenom höjningen i statsbudgeten. Vi här vet att 1 000 kronor inte kommer att räcka, inte minst nu i dessa inflationstider. Vi i reformisterna har i vårt reformprogram krävt betydligt mer. Men det här som redan är på bordet är riktiga pengar som gjort och gör skillnad i väldigt många människor.
människors liv. Det är något att känna stor stolthet över, som socialdemokrater, men också som reformister. Vänner, tillåt mig att göra en reflektion om demokratin i världen. Det här om veckan var Italiens relativt nytillträdda premiärminister Giorgia Meloni på besök hos Ulf Kristersson. Meloni leder Fratelli d'Italia, ett parti i rakt nedstigande led från Benito Mussolinis fascistiska parti. Det italienska maktskiftet manar till oro och reflektion. Inte blir jag mindre orolig för demokratins framtid när jag ser hur republikanerna i USA fortfarande ifrågasätter valresultat och försvarar uppvigling till väpnat angrepp mot USAs folkvalda kongress. Samma oro känner jag när jag läser om den högerextrema stormningen av den brasilianska demokratins centrala institutioner efter Jair Bolsonaros valförlust. Eller när jag hör att den tyska polisen nyligen kunde avslöja att de förhindrat en konspiration att störta den federala tyska staten och återföra landet till monarkisk diktatur. Det tål också att påminna om att i stora delar av världen har demokratiska styrelseformer aldrig fått genomslag. Fascism i vid mening är det dominerande styrelseskicket och den politiska ideologin i vår värld. Kina, Saudiarabien, Iran, Ryssland, stora delar av Afrika präglas istället för demokrati av ledarkult, ohämmad nationalism, kvinnohat som norm, irrationalism och avsaknad av maktbegränsande institutioner. Hotet mot demokratin i världen är på riktigt och finns även här i Sverige. Det är allvarligt och ska på intet sätt underskattas. Men vi ska hämta styrka ur att de mångas kamp för rättvisa och frihet kan lysa upp även de mörkaste av stunder. Vi ska ta vara på insikten att Donald Trump faktiskt röstades bort. Och att vi nu har en amerikansk president som precis sjösatt det största klimatpolitiska investeringsprogrammet i modern tid. Vi ska fira att fackföreningsmannen Lula vann i Brasilien. Och vi ska omfamna att Tyskland, som för mindre än 100 år sedan var en avgrundsmörk diktatur, nu är en stabil demokrati i förbund och brödraskap med sina grannländer. Och vi ska tända ljuset i mörkret här hemma i Sverige också. Tillsammans kan vi låta den SD-stödda högerkonservativa regeringen bli vad den förtjänar, en historisk parentes. Vi har alla förutsättningar att lyckas. Valmanskåren tycks redan vara högerpartiernas omatchade löftesbrott på spåren. Men vi får inte vara naiva. Mandatperioden har bara börjat. Och den som tror att högerpartierna inte kommer att kämpa med näbbar och klor för att behålla makten har fel. Fackföreningar, civilsamhälle, folkbildning har redan på goda grunder börjat förbereda sig för vad som komma kan. Och det måste även vi göra i vårt parti, i vår förening. Här har vi nu utrustats med en rykande färsk valanalys. Den ska vi tala om inom kort i den här föreningen. Men låt mig redan nu bekänna några saker. Jag hade velat lova ett avskaffat karensavdrag. Jag hade velat lova indexering av statsbidragen till kommuner och regioner. Jag hade velat lova ett offentligt investeringsprogram för 2020-talet för full sysselsättning, klimatomställning och fungerande bostadsförsörjning.
Men det kunde jag inte. Inte som socialdemokratisk valarbetare. För vi har inte formulerat dessa vallöften. Min mycket bestämda uppfattning är att vi borde göra det. Det är inget att göra åt nu. Spilld mjölk är spilld mjölk. Men förslagen finns och de behövs. För att de ska bli till verklighet krävs också ett omtag om ramarna för den ekonomiska politiken. Skatterna och det finanspolitiska ramarna. Och vår förening har tydligare än kanske någon annan visat hur ett sådant omtag kan ske. Det handlar om att få en socialdemokrati som vinner val igen och vänder den högermajoritet som sedan 2006 förlamat vår riksdag. För socialdemokraternas budskap måste vara: vi har råd. Vi har råd med reformer och vi har råd med framtiden. Avslutningsvis, tack för att du och du och du är med i den kampen. Tack för att jag fick gå bredvid dig på 1 maj. Tillsammans bygger vi landet lik tusenden som gått före. Härmed förklarar jag årsmötet 2023 för den socialdemokratiska föreningen för ekonomisk, politisk reform och idéutveckling för öppnat.